Jag är ledsen, jag har inga biljetter alls kvar. Inte en enda fram till slutet av 26 april. Jag är ledsen. Tack så mycket, hej. Gubbar i all ära. Speciellt geniala gubbar som Paul Rammen och Hasse Alfredsson. Men det är ändå något visst med kvinnor, medge det. Hon hade Roslagens rödaste hår. Hon hade Nordmalings vitaste lår. Tro nu inte jag går i gårdarna och förtalarna, men rumpan den var den bredaste i hela Dalarna. Och mitt i munnen hon hade en tand, den allra största i Ångermanland. Jag jädrar i mina taljer, hon slog rekord med sina attiraljer. I syd som i nordväst och öst är du med på bröst. Hey! Käft med dig, Karlslok! Käft med dig! Käft med dig! God kväll. God kväll, god kväll. Vad gör du? Ja, vad tror du? Jag är spågumma. Aha. Mm. Väldigt spännande må du tro. Kan du spå mig? Vill du det? Ja. Vågar du det? Ja. Ja. Då ska vi försöka här då. Mm. Då ska jag titta. Och så ska du få ta ett kort här. Varsågod, lilla fröken Doppi. Ska vi se vad ditt öde blir. Då får du läsa själv så slipper jag ta på mig glasögon. Även om det inte känns så är du ingen tonåring längre. Ta dig själv i kragen. Vad fan ska det bli av dig? Men kära lilla vän. Ja, men det ska du inte vara ledsen på. Hur kan de här lite äldre artisterna orka med det här tempot när ni är så uttråkade? Ja, det undrar vi också. Vi tror att vi är tröttare än vad de är faktiskt. Ja. Varje kväll är en fest. Du är inte utmattad när du kommer hem på kvällen? Jo då, helt utmattad. Äter de upp dig kararna när du är här då? Jaha då, fortfarande. Och du visste vad kul. Det var en ny överraskning för mig. Faktiskt, jag får massa med skamliga förslag. Det är så härligt så. Kick! En sensuell... Sensuell? Jo, det blir sensuellt är det väl. Men jag dansar liksom inte på bord annars, så att säga. Vad håller du dig i skinnet? Annars? Det vill jag inte säga riktigt, men däremot så dansar jag brukar aldrig dansa på bord. Bland smör och sill och sånt där. Vad tycker gästerna om det? De tycker det är mycket trevligt. Restaurang Tirol. Nej, tyvärr, vi har cirka 400 som ringer varje dag om biljetter, så det finns inga kvar. Margareta, hur är det att vara primadonna på Tirol? Jo då, det är trevligt. Hur är det att vara den sexiga Loredana då? Jo, det var en ploj. Det är en ploj. Men det är ju roligt. Och sen är du den skröpliga moder jord. Ja, det är jag. Hon har en hel del att säga. Så har Paul skrivit väldigt fina texter. Han har en speciell ordförmåga, denna herr Rammel, baron Rammel. Det är som när folk ibland bokstavligen tar orden i munnen på en, va? Tänk, man vet precis vad man ska säga. Vid middag till exempel, man har helt enkelt kommit på världens replik. Ja, inte världens eller värdinnans då, utan världens. Och så sitter man bara och lurpassar på rätta ögonblicket så här. Och så just när man ska drämma till med den där repliken så sitter... Tänna jävla snorrköna mitt emot och säger exakt samma sak, fast... Bättre i regel om man blir så sablad. Sur, hur bär de sig åt? Det är ju så att man kan börja... Jag tror på tanke. Överföring så kallad till... Vi får hoppas att det inte kommer bli så. Här ikväll, för det vore ju verkligen mördande trist om ni alla skulle sitta här och veta exakt vad vi två kommer att haspla ur oss. Och det är en slags typ av happening som händer saker hela tiden. I livets trista mangel behöver du tingeltangel. Ett lysande lyckoljus som stannar just på ditt nummer. Ta allt vi vill dig till dig, drilla med och må bra. Lär dig vårt valspråk, tyroleri, tyrolera, hurra! Sen kommer då Hasse och erbjuder mig att jag ska vara med här. Jag trodde först att han var ju alldeles tokig. Jag tänkte, jag har inte varit på scen på 35 år. Jag har inte stått på scen överhuvudtaget, inte sjungit ingenting, så jag visste inte om jag klarar av det här. Men de är lika galna som på min tid. Det är så härligt faktiskt. De har inte blivit såna där tråkiga herrar alltså. Pass och Påver. Ja. Men gud bevare mig väl. De är helt intakta. De här gubbarna som står liksom bakom här, ska vi inte prata om dem? Nej, inga gubbar ska vi prata om, utan är det vi. Så underbart. Vi är inte sådana svenska träbockar alltså, utan det går att få liv i oss.
Ja, klart. Klart. Vi fixar Maggan. Knäppstugan Company in cooperation with Vicky von der Lanken Production Company and the Grenaland Amusement Park has the honor and the privilege to present to you for the first time in Scandinavia and the world and universe the animal, the old lady from Norrtälje, the most ultimate event. We give you the Crook Show! Varför har du missunnat svenska folket att du sjunger som en näktergal? Nej, det gör jag väl inte. Men låten gör jag. Ska detta sluta? Ja, det vet man inte. Vad vill du säga till alla svenskar som inte får några biljetter till Tyrol och till Tingeltangel då? Ja, jag brukar ju svära hemskt mycket, men jag kan inte göra det i tv, så att jag gör inte det. Jag säger bara stackars